Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som ordförande för Vinnarskolan. Och det jag ska prata om idag, det är någonting som kan göra en till verklig vinnare, åtminstone över tid. Och då menar jag mest i privatekonomiska sammanhang. För vill man kunna bygga en förmögenhet över tid så krävs tre egenskaper. Ja, tre grundläggande egenskaper, det finns säkert ännu fler. Men jag skulle säga att det här är definitivt tre av de viktigaste. Besitter du de här så kommer du att ha en betydligt smidigare resa än de som inte har det. Och som sagt, det här är egenskaper, märk mina ord, som du kan bygga. Inget som du föds med automatiskt och sen har livet ut, eller du föds inte mer och kommer aldrig få det. Det här är inget sorts nollsummespel. De här egenskaperna, alla kan förvärva sig dem och det finns tillräckligt av det för att gå runt, så att säga. Ja, kanske en dålig liknelse, men hur som helst, vilka är de viktigaste egenskaperna om du vill kunna bli förmögen över tid? Den första, det är ju kritiskt tänkande, alla gånger. Är det många av er, eller det är säkert många av er som har förundrats över hur börsen fungerar. Att den reagerar ju som en Duracell-kanin bara det går ut minsta besked om en räntesänkning av amerikanska styrräntan till exempel. Eller Riksbankens styrränta eller ECBs styrränta, vad det nu kan vara. Något jobbsiffra, inflationssiffra hit och dit. Går ju börsen åt alla möjliga håll. Och just för att folk dras med i allmänhet i de här... av de här beskeden som de dras med i kursrörelserna också. Och det är just då man behöver sitta lugnt i båten och analysera. Luta sig tillbaka och göra sin egen analys av det hela. Är det här så illa som de säger eller så bra som de säger? Eller dras alla bara med i den här rusningen likt en fårskock? För det är faktiskt så det fungerar mestadels på börsen. Och det är de som kan sitta stilla i båten när fårskocken rusar iväg som kommer vara de som drar det längsta strået. Och så är det. Alltid. Du måste alltid göra din egen analys. Och inte utgå från vad experter, så kallade experter på något forum eller i någon aktiespararartikel säger. Ja, det gäller ju även i våra dagstidningar också. När de säger köp något, då är det oftast... ganska sent att köpa när de säger det. Utan då måste man vara tidigt ute. Och för att vara tidigt ute måste man våga göra sin egen analys. Och hålla fast vid den. Även när alla andra tycker du är idiotisk eller dum. Eller ute och cyklar. Eller har helt fel. Aktieanalytikern är ju en annan YouTube-kanal. Och den kan jag varmt rekommendera. Han... vad säger man, huvudpersonen eller mannen som har kanalen då, aktieanalytiken, han har inte berättat sitt riktiga namn så jag kan inte säga hans förnamn. Men han har väldigt många kloka tips gällande hur man bör agera i alla fall. Och ett av dem är, gör din egen analys. Och det är väl en av de viktigaste egenskaperna egentligen. Att vara alltid kritisk och gör dina egna analyser. För gör du inte det, då riskerar du att dras med i andras spel och i andras tankegångar och i andras känslor istället för att gå din egen väg. Och det är de som vågar gå sin egen väg här som sagt drar de längsta stråna. Och det gäller inte bara när det är aktieanalys och marknadsanalyser och liknande, alltså investeringar. Utan det gäller ju livet i övrigt också. De som gör exceptionella saker är ofta de som tänker själva men även agerar på sin egen utstakade väg så att säga. Och sina egna tankar och drömmar, visioner och liknande. De som gör slag i saken också. Inte bara de som tänker att göra det och vill göra det. Utan de som faktiskt gör någonting också. Så det första är att gör alltid din egen analys. Och tänk själv. Kolla inte på vad andra gör. Utan kör ditt eget race. Om du tycker att det verkar bra enligt den analys du gjort. Men nog tjatat om detta. En andra viktig egenskap. Det är ju uthålligheten. Tålamodet. Det vill säga att kunna skjuta upp belöningen till längre fram. För om du ska börja aktiespara. Eller spara andra liknande investeringar. Över tid. Så kan du inte räkna med att bli en mångmiljonär över en natt.
du måste spara kontinuerligt. Inte bara i veckor eller månader utan kanske flera års tid. Kanske inte röra de här pengarna på 10, 15, 20, 25, kanske 30 år. Och det kräver en enorm uthållighet och att du faktiskt lägger undan de här slantarna varje månad till de här värdeskapande investeringarna, det vill säga de som ökar över tid. Enligt ränta på ränta-effekten. Jag kommer inte ihåg vem som sa det, att ränta på ränta-effekten är världens åttonde underverk, och det stämmer. Kanske inte märks de första åren, men när du börjar komma upp över en viss summa och fortsätter att investera kontinuerligt, då märker du att det är som en snöboll som kommer i rullning. Den rör sig inte först, men sen när den börjar rulla får den en väldig fart. Och rulla snabbare och snabbare och snabbare för var år som går. Och det är för att du är tålmodig över tid. Att ha det här tålamodet, att ha den här uthålligheten, det är vad som kommer göra en förmögen över tid. Givetvis i kombination med de här andra egenskaperna jag nämner också, men det är absolut en av de viktigaste. Att kunna se belöningen väldigt långt fram och föreställa dig den och faktiskt kanske undvara vissa nöjen nu. Men jag kan säga att det är helt klart värt det på äldre dagar. För lev du sparsamt när du är yngre och sparar undan mest du får in, kommer livet senare, längre fram, att bli så himla mycket bättre. Jag minns mina 20 år, mellan 20 och 29, och särskilt de åren mellan 20 och 25. Kändes ju rent av skit när man tvingades avstå vissa saker. Jag köpte till exempel aldrig någon lyxbil eller liknande. Jag minns första bilen jag köpte var när jag bodde i USA. Det var en, när jag var 2010, när jag var 22 år. Det var en 1996 års Honda Accord, manuellt växlad. Dessutom, det är ganska ovanligt där. Men den köpte jag för $2,200. Vilket då motsvarade kanske 14 000 svenska kronor. Men den gjorde sitt jobb i 4 år. Och den fick inte några blickar eller brudar. Det kom inte vare sig blickar eller brudar, kan man säga. Det var till och med brudar som inte ville åka med min bil för att det var en så gammal bil. Men det var ju helhållen och välstädad och allting möjligt. Men det är jag som skrattar bäst nu. För att jag har ju nu råd att köpa en bättre bil. Och även om jag kan köpa en bättre bil så nöjer jag mig med en som är kanske 15 år gammal. För den kostar inte så mycket. Den gör sitt jobb och jag behöver inte flasha för andra. Dessutom kan jag lägga de pengarna på framtida investeringar istället. Så att jag åt inte ute så särskilt mycket heller i den åldern. Jag är inte nu heller, men då var det ju ganska billigt att äta ute. I alla fall i USA på den tiden jämfört med vad det är idag. Man köpte inte nya kläder oftare än man behövde och skor och sånt där. Man har också väldigt mycket lyx och bekvämlighet helt enkelt för att kunna spara det till framtiden. Och det har jag väldigt stor glädje av nu idag. Så att undviker man att flasha i unga år med häftiga nya grejer och moderna prylar och allt vad det nu är. Fina, snygga märkeskläder, så kommer ditt liv längre fram att bli så mycket bättre. Det kan jag garantera. Men det innebär ju en uppoffring under en viss tid. Men då är man å andra sidan van vid en viss livsstil och behöver inte mycket mer för att vara nöjd. Det är också det härliga och fina att leva sparsamt, att du nöjer dig med det ganska lite och kan leva på ganska små medel. Men det tredje egenskapen, jag har tjatat nog om det här med att vara uthållig, det är att ha integritet. För att kunna samla på dig eller spara undan pengar över tid så mycket du kan, så innebär det att du inte kan lägga så mycket pengar på lyxprylar och lyxkonsumtion av olika slag nu. Och det innebär kanske att du inte framstår i många ögon utvändigt som särskilt framgångsrik. Många tror att du är ganska medelmåttig, kanske till och med något under, men definitivt ingen som har lyckats i livet. Men vad gör det? Vad gör folks omdömen om en nu? Du kommer ju skapa ett bättre liv för dig i framtiden, där du kanske kan göra vad du vill. Så skit i vad folk tycker om dig nu och vad de anser att du kanske står i livet, byggt på vad de ser från utsidan nu. Men du själv vet att du gör den här uppoffringen för att skapa ett bättre liv framöver, och då struntar du i vad folk tycker helt enkelt. Och dessutom så håller du väldigt många, ska man säga, falska, oäkta personer borta från ditt liv.
man ska veta att flashar man med pengar, det har jag sett många göra under mina år. Det är de som drar till sig alla de här falska, oäkta rövslickarna, ursäkta uttrycket, som bara vill ha dem för att de verkar ha pengar. Samma personer som sedan överger dem hals över huvud när de uppenbarligen inte har några pengar längre. Sådana personer vill du inte ha i ditt liv. Så varför flasha med häftiga, snygga grejer? Du drar ju bara till dig sådana här personer. Lever du sparsamt och har den imagen utåt, den bilden du visar för andra, då behöver du inte bry dig mer. Då är du ju självsäker i dig själv. Du behöver inte ha häftiga saker för att imponera på andra. Du har inget behov av att imponera på andra. Och det är det här som gör dig framgångsrik ekonomiskt längre fram. Att du undvarar de här lyxsakerna och du bryr dig inte om vad folk tycker och tror om dig. Och var du står i livet ekonomiskt och karriärmässigt och allt annat. Jag kunde inte bry mig mindre om det där i alla fall. Och det har ju, förutom att jag kunnat spara undan mycket pengar genom att ta den här integriteten, så har jag även kunnat nöja mig med ganska små medel, som sagt. Och med de enklare sakerna i livet. Det är då man inser att livet handlar inte om alla de här fina, snygga prylarna och falska människorna du drar till dig genom dem. Utan det handlar ju om de egenskaper du själv bygger upp, den karaktär du själv bygger upp och de färdigheter du förvärvar över tid. Och det är inte bara det att bli bra på något. Även de andra personlighetsdrag du utvecklar. Du kanske vill gå djupare in på livets frågor. Stora frågor och inte bara på massa ytligt trams och krafs. Ytligt trams och skvaller som de flesta ägnar sig åt. Bara för att det är enkelt och det inte kräver någon tankeverksamhet. Men alla äkta personer ägnar viss tid åt de här djupa frågorna. Och är inte rädda för att anstränga sig för att dyka in i dem lite mer. För att det ger en djup tillfredsställelse att bli medveten om vissa saker i sitt liv. Till exempel sin dödlighet och hur kort ens tid på planeten är och varför man kanske bör göra bästa möjliga utav den. Sådana här är saker som tillhör de enklare nöjena i livet. Att studera lite filosofi och livets mening. Och hur man kan göra det bästa av sitt liv och hur man kanske bör agera i svåra, kaosartade situationer till exempel. Det är många sådana här intressen man kan odla när man väljer att leva på mindre medel. Då spelar inte stora lyxresor och stora snygga bilar någon större roll. Utan då nöjer man sig med de här mindre nöjena. Som att ta en kopp kaffe eller te ute i solen till exempel. En sån här fantastisk sommardag, även om den är lite kylig, så njuter man ju av det på ett helt annat sätt när man uppskattar de små sakerna och värdena i livet. Så att det är kanske en av de viktigaste egenskaperna också, att ha integriteten, att inte bry sig om vad andra tycker och tror om en. Det kan inte nog understrykas. För att då kommer du framöver att kunna leva antagligen ett betydligt bättre liv, just för att du inte bryr dig om vad andra tycker och tänker, och du omger dig med rätt människor som ger dig energi och som lyfter dig. Du omger dig inte med falska skitmänniskor som bara trycker ner dig så fort det går motigt, eller som aldrig berömmer dig när det går bra för den delen heller. Men det var lite vad jag hade att säga om den här filmen. Tre egenskaper som kan göra dig finansiellt oberoende på sikt, eller i alla fall försätta dig i en betydligt bättre finansiell situation över tid. Det är som sagt uppoffringar du gör idag för att kunna leva ett bra liv imorgon. Men det var lite tankar och funderingar jag hade kring varför vissa blir ekonomiskt framgångsrika och andra inte blir det. Och det är ju tre egenskaper som många ekonomiskt framgångsrika personer har. Kolla bara på Warren Buffett till exempel. Bor i samma hus nu som han köpte för 70 år sedan. Och har inte haft något behov av att flytta till ett större hus. Just för att det skulle kräva för mycket underhåll och utgifter och annat som inte gjort att han hade kunnat spara lika mycket till sina framtida investeringar. Många sådana här jätteförmögna personer håller faktiskt sina liv ganska enkla, just för att de ska kunna fokusera på det de gör och bygga något större. Men det var lite tankar och funderingar jag hade kring det här ämnet. Än en gång, jag gillar att tala om det här ämnet, finansiell frihet eller ekonomisk frihet eller vad man nu ska kalla det. Så det kommer bli många fler filmer om det här också.
Tack ska ni ha för att ni kollade. På återseende om några dagar igen.